En hiss, hiss moderniserad av Magnussons hiss. Fokus. Disponentsgatan 2. Den här hissen är fin. Jag tror att det har varit en gammal Grand Brothers här förut. Den är jättefint kanonskick. MH. Alltså Magnussons hiss. Jag får inte falla in i väggen så smäller. Ser det ut här? Säkerhetstest. Och så stopp-knappen. Igen. Abbe, hit kan du komma också och filma. Kolla här. Nej, den var inte öppen längre. Den var öppen tidigare här. That's it.